Alltså, ärligt talat. När ska butikspersonal fatta och lära sig att de är inga väktare, de är inga ordningsvakter, de är inga poliser? När jag gick min väktarutbildning på väktarskolan AP 2017 i Malmö så lärde jag mig av han... Vad fan hette han? Wendler i efternamn. Meinhard Wendler, som var min lärare, att... Även om du så skulle vara butikskontrollant i en butik, så måste det seendet på den inte, seendemönstret inte brytas under någon som helst omständigheter, för då räknas personen som en vad som helst okänd. Även fast han så skulle springa in på en toalett och man vet att det inte är någon annan och att man kan anta att det måste ändå vara han. Nej, man får inte. Så får inte en jula personal, bara för min kompis har snott ett par byxor för han var full. Och på trots av detta, jag visade upp min ryggsäck till butikspersonalen, så tycker de att han ska inte springa iväg och ska försöka rycka i min väska, ska försöka stoppa mig in som är betydligt större och starkare än vad han är. Alltså, hur dum får man vara? Han gör sig faktiskt skyldig till olaga frihetsberövande. Sluta spela hjälta! För en dag så kommer du springa på fel person. Och vad menar jag med det? Jag pratar inte våldsmässigt. Jag pratar om att när jag gick på väktarskolan så sa man att som butikskontrollant så kan man göra lite fulingar. Chansa om personen kan sina rättigheter. Eller han kommer ge upp och tror att jag tog sig på bar gärning. Men själva verket, han tog sig inte på bar gärning. Och där ligger den här butikskontrollanten eller väktaren illa till. Och det här var inte ens en väktare, det var en butikspersonal på Jula. Ja, han i den röda. Do better!